Inte ett förberett intro här direkt, men vi har hamnat på Rudskogen gatubil. Vi har äntligen kommit hit och jag har med mig Supran, kört för egen maskin. Jag har varit ner och testkört lite på, jag har inte deltagit i Street Week, men jag har kört med lite på rundorna och bränt 100 mil och så tänkte jag fan, det funkar så nu tar vi skiten till Rudskogen. Förra gången han skulle till Rudskogen för några år sedan, då rasade ju diffen, så det är väldigt kul att den är med. Sen har vi även MK5-man och vi har ju varit här tidigare år och vi tänker att vi ska väl försöka summera lite här, precis som vi gjorde på Mantorpark i år. Så vill vi gå runt, ta lite tempen på olika områden, intervjua lite folk och sådär, både från depån och ute på festivalområdet och sådär. Vädret verkar vara med oss den här helgen. Så om man kollar på väderprognosen så är det typ 25-27 grader varje dag. Ja. Helt jävla fantastiskt. Ja, men det är kul att åka också, för när du kommer som svensk så är det ju en helt annan sak. Mycket bilar man inte sett innan, nya människor lär känna. Lite annat koncept också. Här kör de ju Super 3, då är det 3 driftingbilar som kör. Alltså... Så även fast i gatubil Sverige och Norge så är de ändå lite olika, så vi kör igång. Vi ska få med allt. Vi börjar med att tvätta lite. Tvätta lite. Car wash, det har de faktiskt här, det har de inte i Sverige. Så här kan du tvätta bilen. Du bippar ditt kort, biff, och så kan du få lite vatten. Vi har ju en spolplatta, det är gratis i Sverige. Men du vet, i Norge men det är gratis hemma. Är det? Ja. Varför är den... Men det är bara för att du måste aktivera den, men de drar inga pengar. Men duschen då? Den kostar pengar. Duschen kostar pengar här, så att vara fräsch, det är... Man kan ju spola av så här om man vill. Avtvättade bilar med. Jajamän, det har blivit fredag. Vi ställde upp bilarna här igår hos Maguires. Så vi har en del inne i depåytan där vi ställer våra bilar, men det finns även en jättestor showgarden-yta, och den showgarden-ytan är ju på, jag tror de snackar om över 500 utställare. Ja, 558 var det sista vi gjorde, och det var ju igår, och då har vi anmält våra bilar efter det. Så... Precis. Här står ju vi jobbar med Maguires, de har lite bilar här, men mestadels är ju bilarna där nere. Det är två andra svenska hemma, den GTR 370 och vår och MK4. Ja, när vi kommer ner på den sidan och kollar lite där kommer vi också se lite. Ja. Det är ganska roligt, och inte bara det utan danskar och så vidare. Jag tycker det är kul att se andra, man är ju van vid de svenska bilbyggen, och det är ganska kul att se vad alla andra i typ Norden, hur de bygger. Det är ju lite hårdare regler och vad man får göra och inte får göra. Ja. Och som ni kanske tänker på just nu, det är ganska avslappnat i depån just nu, men det är för att det är brejsladden. Varför det så börjar folk köra ut. Det är brejsladd nu, jag vet inte om det till och med är kval nu, så att vi ska gå och kolla lite på körningen och se om vi kan få lite klipp på det. Yes. Brejsladden är samma upplägg som i Sverige. Ja. Du kör själv och lägger det med, du får poäng på det. Ja, och det ska gå brett och mycket rök och mycket vinkel, tror jag. Det här är ju en annat land till och med. Vad är det där? Island. Island, tror jag. Ja. Har vi islänningarna med? Det är ju fräckt. Jajamän. Jajamän. Och vi snackade med en spanjor innan med som var här. Ja, Italien var han. Italien kanske var. Så det är 12:e gång på gatubilberättan. Lite fräckt. Så det är mycket folk här, det är kul som fan. Så nu kikar vi lite drifting. Det börjar när som helst. Nu går vi. Nu går vi.
extremt stor, men även utställningen. Så det var det jag tänkte att vi skulle gå igenom lite nu och berätta hur det ser ut. Det är ju, om man jämför med hur det ser ut på Gatubil Mantorp Park, så är det ju betydligt större utställningsyta. Du har ju, detta är ju en bana, typ, vad kan man kalla detta? Go-kartbana? Det är väl en go-kartbana. Ja, så den här sträcker sig, det vi ser här, och sen så går det lika mycket bortåt och lite till och lite till. Så, och då har vi bilar i alla möjliga sorters stil. Och idag har vi faktiskt fått ett ärofyllt uppdrag att vi ska vara med och bedöma. Så vi ska gå igenom alla de här över 550 bilarna, eller vad vi ryktades höra att det var. Så på det här pappret då så har vi fått upp vad för bedömarpunkter det finns. Så det här kommer bli skitsvårt. Pop the Hood, Swing the Doors, Rolling Art, Made in EU, USA, Asien, Retro innan 99 och Stance av oss. Det är inte bara du som bedömer. Det är fler som bedömer ju såklart, men jag kommer att plocka ut dem man tycker själv är det lilla extra. Så får vi se. Vi kör en liten byroll på det här så ser vi väl hur det går. Fråga, vad heter du? Harald. Harald? Ja. Det är så här att vi gick ju och bedömde på Showgarden igår och den här bilen var ju min röst på bästa motorrum. Ja, det är fint att höra. Och det ser ni ju själva bara att titta. Kan du berätta lite? Motorn är baserad på den originalmotorn, eller en 2,2 liter. Men den är strokad till 2,7 liter med max CSU motorstyrning och spillhus. Wow. Så den ger 256 häst i motor. Okay. Och 312 Newton. Men så den här insugsidén att till exempel bygga den som du har gjort, det är ju... Det är för ett anerkänt firma som lagar rallydelar på 80-talet. Leskur i motorsport. Så de som har levererat det. Så det är lite taget från rallytider och så? Motorn är baserad på rallybilar och rallymotorer, ja. Okay. Så hela motorbygget är baserat på hvordan de byggde bilar på 80-90-talet och rally med. Så i historisk racing och rally i Norge och Sverige nu så är det som motorn det är baserat på. Det här är faktiskt något som är väldigt ovanligt att säga i Sverige. Man fastnar direkt. Vilket sjukt arbete och bara liksom att lackera och fixa. Ja, det ser så klint ut. Det har lagt ganska många timmar att få det till att se originalt ut. För att barndomsdrömmen var en sån motor med förgasare. Men nu är det motorstyrning och spillhus. Ja, det är inte dumt. Hela motorrummet är skivt med alla kablar jämt. Ja. Du har gjort en bra, vi kallar det på mitt språk, vi säger tack, att man tackar lite. Ja. Elsystem och att allting ska se cleant och inte bara ihophafsat. Så du ska veta det, jag vill bara komma och berätta det, att vi har tittat in den här, den var riktigt snygg. Tack. Så kan du få backa här så kan du få se, så kan man se hur fin den är. Vad kul att prata med dig, Harald. Ja, tack Lingens. Tack. Herregud, den är fin du. Så man har inte en aning. Ja, jag sa till Matte, vi kom här gående så jag bara ser att den kommer. Jag sa Matte, det måste vara den. Men när den stod på Showgarden hade han huven öppen hela tiden. Så det var så här, det fanns en risk att det kanske varit en annan Opel, men det var det inte. Sen tror jag inte det finns så många orangea Oplar i det här skicket här. Det är nog väldigt unikt. Men jag tror att om det inte vore för att andra hade röstat på dig, Mattias, så hade nog han kunnat vinna. Ja, för Mattias, du vann ju Best Engine Bay. Yep. För det var prisutdelning igår och det var ju väldigt många som var med som jury och alla hade ju olika åsikter och jag skulle ju inte kunna få för mig att rösta även fast jag kan tycka att Mattias motorrum är fint. Det är ju självklart jag som har hjälpt till att bygga det. Det är klart att jag tycker det är fint. Men man röstar inte på sig själv. Nej, det gör man inte. Så det är självklart och den där tyckte jag var. Så att nu är vi faktiskt på väg till Simon Olsen. Simon Olsen har en liten fin buss här. Det är ju drömmen att kunna ha en sån här buss, va? Det hade varit något. Men då eller måste köra som han kör. Han kör Formula Drift, sen är han tar en wildcard i DMX, sen är han på gatubilarna överallt. Han är överallt. Var fan får man alla pengar från? Jag förstår inte. Sponsorer behöver vi.
Så man kan bli duktig med E30. Får jobba hårt. Ja, jobba hårt är det. Nu är vi faktiskt inne på den ytan där vi står igen med våra bilar. Det fanns en bil här igår som jag hade röstat till bäst retro. Den står inte här längre. Nej, det var lite tråkigt. Men det finns lite blandat här. En äldre Ferrari får mig nästan att tänka på Morgans bil. Jag tror typ det är en sån. Kan det vara en sån? Vad är det här för bilmodell? Det är ju en Ferrari, inte min bil. Ja, nej. Nej. Det är ju en 308 GTS. 308. Ja. Det är den från tidiga 80-talet. Okej, tror du, finns den här som 328. 328? Ja. Är det samma typ? Karosseri, ja. Vet du vad som skiljer? Ja, det tror jag bara är motor. Jaha, men då är det ju som Morgans bil. Det är så här att vi har en som lackerar våra bilar. Ja. Och han köpte en 328 uppbrunnen. Ja. Och den var, hela baken, den hade brunnit. Så han har gjort plåtberedning på den. Okay, ja. Plåtberedad airlift och så. Och så vet jag att du får den i GTS, det är väl också något... Lite premium typ. Ja. Han har inte premium för den motorn är ras. Ja. Så nu är det dags så när det bygga upp igen. Ja, och... Allt är väl glassfiber, är det inte? Ja, plåt var det på hans i alla fall. Jag tror det är glassfiber. Ja, intressant att se hur den ser ut original, för jag och Mattias, vi har varit med på och sett det här bygget och hjälpt till lite. Ja. Och den är inte så här, den här är fin original, men hans är ju ombyggd. Annan front, andra sidokjolar, bakstöt. Ja, det var kul att se. Ja. Man gör lite. Han borde komma hit faktiskt så ni får se den någon gång. Ja. Nej, jag tog bort den. Har du spritt den här? Jag vill ha tillbaka min. Den är god ju. Jag älskar husnycklar. Det är det bästa nyckeln. Hej och välkommen. Folk tror att Mantorp är galet. Då har ni aldrig varit på gatubil i Rudskogen. Men kolla på dem. Man sitter och solar och man har det gött här. Vi ska leta efter fyllon och det är de som alltid bjuder på fest. Matte? Det är dags igen, vi är på Rudskogen. Dante har joinat oss. Det är dags för intervjuer och då vet ni vad ni kan förvänta er. Jag vill ha min grogg. Dripcheck. Vi kör Birkenstock. Temu. Vi kör Gucci X Temu. Sen kör vi så här On That Ass kalsonger. Och sen har vi en väst som jag köpte ifrån dem för 3 år sedan. Så det är lite ikoniskt av den här västen. Den har växt ur mig. Jag är ju så liten så ni vet. Är det en flytväst? Det är... Går det att flyta i den? Nej, men vi kan bada i den. Vi vet inte vad vi ska fråga. Oh, yes! Hvordan går det att stå här med den hembränt? Det är cider. Det är cider. Har du lagat cidern din? Ja. Du smaka? Jag vill jättegärna smaka. Ja, smaka. Nu ska vi smaka på deras fina cider. Den var jättegod. Ja, exakt. Har du gjort den själv? Ja. Hur gjorde du det? Nej, det är min hemlighet. Jag tror inte du finner något bättre cider på Rudskogen. Och Tix Junior. Tix? Du är Tix. Nej, du är Tix. Du är Tix. Jag må vara Krobbe och du må vara Tix. Jag är Krobbe. Hej och välkommen till Gatubil. Nej. Ah! Hallå. Fan vad snygg du är. Ursäkta mig, tjena paret. Nu får ni släppa händerna här, för nu kommer jag. Hur känns det att vara ett par på gatubil? Det känns inte så bra. Hur känns det att vara ett par på gatubil? Väldigt bra, väldigt bra. DJ Östi på gatubil. Vilken jävla grej. Hej! Fan vad kul att vara här! Sån skjorta. Varför har du just valt detta valet? Jag tyckte bara det var väldigt stiligt. Han gillar killar och då går vi vidare. Om din klädsel ikväll. I get red flag. Red flag. Ja, alltså Norge är ju alltid red flag. 10 000 likes och de sotar i mitt ansikte. Fan har du gjort i ansiktet? Ja, men jag har sotat. Det blir jävligt varmt. Vi har hört mycket att du är en vild pojke. Ja. Kan du visa ett partytrick för mig?
Och för kameran. Doppa den i groggen. Nej. Har du infektion på den? Fattar ni hur det är? Har du infektion? Inte fan vet jag. Nej, men lite rost i rören har aldrig dödat någon. Jag kan inte bli mer blind ändå. Hur känner du att vi sitter här ikväll? Jag ligger rätt gött själv. Jo, men jag sitter bra. Hvordan går det? Du vet, jag är inte något svenska, men det går jättebra. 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 Riktigt bra rumpa. Ja. Det är 200 cc. 200 cc. Intervjua alla, men vi kan inte visa alla. Men det är skitkul, där ramlar Matte in i bilen till och med. Vi har så roligt här. Alla borde verkligen komma till gatubil. Och så är det bara. Det har varit väldigt mycket ikväll, så att vi får ta en liten time-out här. Svenskt stål tål mycket. Men den här jävla bilen har nog fått smaka lite. Den är helt jävla... Ja, det ser nog värre ut än vad det är. Bashborn är ju knäckt. Flyttat lite fästen ser det ut som. Och sen bak han med. Jag vet inte fan vad han har gjort med den. Troligtvis har han nog gått i med fronten först. Och sen har det väl varit för hårt så han har slagit i med röven med. Eller om någon har kört in igen bak till. Jag vet inte. Jag såg bara den nu och tänkte, vad fan har hänt här? Alltså, det är jävligt fräck. Ja. Det är mycket typ 240, så, eller mycket, men vi har ändå sett typ 3, 4, 5 stycken 240, 245. Det är ganska ovanligt. Ja, jag tror nästan att det är mer 240 än vad det är hemma när man kollar på körningar. Ja, jag vet en svensk, men det är ju fler här. Bara på den här lilla grusparkeringen tror jag vi har sett 3, 4 stycken. Depåytorna är ju lite större med. Ja, det finns ju, jag vet inte om man kallar detta nej det är nog, ja. Det är en lång... delen av depå 1. Ja, sen står vi ner på en racecamp typ som det är i Sverige. Det står både lite festival eller fest och de som kör. Men här är ju typ, ja, på asfalten här nere är det väl de mer pro-förarna eller de som har... Många här har ju bokat plats innan och så. Ja, det tror jag med. Och det som är skillnaden typ i Sverige... Varför det ser du 240 där bakom dig? Ja, 2 stycken. Det som är skillnaden i Sverige, eller Norge kontra Sverige, om man får säga det från ett perspektiv som besökare, är att det ser mycket mer proffsigt ut här i Norge med, vad heter det, de som kör. Alltså de har egna upptryckta tält, egna flaggor och... De har verkligen investerat i sina, vad ska man säga? Ja, det PO ut. Ja, exponeringen ser jävligt bra ut. Ja. Här var ju med en vanlig bil, jag vet inte vad det är för något. Jag tror det är en Laurel. Jag tror det var. Osäker. Jättekul.
är coolt. Jag såg innan att det var Seja i den och han är nog lite tröttare inne. Men man inser också att det är väldigt smart det här på mjölka och stackars fattiga svenskar på pengar. Ja, för fan, Pierre köpte 3 stycken Fanta 50 centiliter. Så frågar man vad vi tror att det kostar. Oj, nu puttas det. Fantastiskt. Jag ser mycket här med. Det är samma som hemma. Mycket BMW. Det där street drift-stuket kör de hårt på här. Ja, men det är nice är det. Ja. Och lite ovanliga bilmodeller, typ som det här. Opel. Ja. Det här tror jag inte man skulle se så mycket av i Sverige. Men de här är väl bakhjulsdrivna eller fyrhjulsdrivna? Körde inte Olle en sån när vi var ute och sladdade fast kom det? Jo, jag tror det. Den är inte vacker, är den inte. BMW E46 M3 med M50. Är det en M3? Det står det där och han har M3. Mm. Det är norska vi snackar om. Det är nog en M3. Ja, det är det som är det roliga med att komma hit. Det är att man blir faktiskt inte förvånad. Och det är lite dyrare chassin som de väljer att bygga om på. Det är sjukt mycket Supro. Alltså, jag tror lätt det är typ 10-15 MK4 här. Ja. Och så är det väl 3 stycken MK5 vet jag. Ja, det är både Aspo, Simon Olsen och Ringnes här och kör. Och det är kul att folk bygger på de chasserna. Ja, absolut. Här är någon med lövblåsen. Det är ju de TS Motor. De snackade jag med igår. De håller på med RB. Skynans effekt. Perfekt. Men de kör ju inte det i den, hoppas jag. Nej. Ja, vet inte om ni känner igen den här bilen, men när vi var på Motorpark så var Frölunda Drifting där från Norge. Och jag vet inte då om ni minns att det var en som hotmecka rakt i pit. De hade plockat ur motor och allting. Det var jävligt roliga. Och de berättade då att de hade plockat en motor från Göteborg som de skickade. Jag tror de till och med hade toppdäckat och grejer in för att sätta ihop den igen under samma helg som det var Mantorp. Så de meckade kopiöst mycket. Och då berättade de nu igår när vi träffade dem att bara några minuter efter vi var där, då provstartade de för första gången. Och då, det gick åt helvete sa de, det flög ju ut en liten del av staken flög ut. Det är sjukast jag har sett, att råden kommer ut av blocka på tomgång. När de bara skulle varmköra den. Alltså jag vet inte ens om de kom till den biten, men på något jävla vänster den bara flög ding, liksom delen av staken bara. Så det var lite tråkigt. Så det är en ny motor sedan 4 veckor tillbaka. Så nu 4 veckor senare är det en ny motor i. De har kört, berättar de, torsdag, fredag speciellt. Sen är det lite småfix de håller på att fixa med. De skulle upp och köra långt upp i Norge och typ vid Kiruna. Fan, och snackar de skulle upp i Kiruna idag efter gatubil. Skulle upp i Kiruna, Norge, Sverige någonstans där uppe och köra. Och det var väl typ... bergsprint eller vad fan de kallar det? Ja, något sånt. Ja. Så de har ju lite att jobba på. Och det är ju kul som sagt att många här åker hem och gör en liten rehab från gatubil, men de ska bara fortsätta köra. En sån här motor säger de kostar ungefär 100-150 000 va? Så det är ganska mycket pengar. 150-200 till och med tror jag. Jag tror och antar att de har meckat på ganska bra. De är inte här, så jag tror de jobbar jävligt länge igår. Här har vi lite Volvo-gäng, trots att vi är i Norge. Trots att vi är i Norge. Jag tyckte det var snyggt att man lägger sina namn sådär. Ja, det är med lite proffsigt. Det ser proffsigt ut. Och det roliga är att det är mycket Volvos här. Det är inte skillnad. Fast det är inte mer det är mycket, men det är ju betydligt mer BMW. Ja, det är mer BMW, absolut. Men de kör också lite andra kul karosser. Det finns också i Sverige med typ en PS13 till exempel där. Eller det kanske är en svensk det. Det vet ju inte jag. Nej, det är norsk. Jag tror det. Skyline med. Inte heller dumt det. Men med 2 Z. Of course. Det är jättenice att gå i depå nu när det är lite lugnare med, för då har man möjlighet att titta och kika utan att det är överdrivet mycket folk. Det är ju morgon nu när vi filmar detta. Det är på morgonen och det är extra fint att de har öppnat huvarna så man kan kolla. Hej, jag vill bara fråga, vad gör ni? Vi kopplar upp oljekölor och vattentemp, költemp. Ja, så det är dags att köra snart. Vi har bytt motor på en uke så vi har inte varit helt klara. Nu? Vi fick motor i förra helg.
Herregud. Men har ni hunnit köra någonting? Ja, vi körde en runda igår och så rundade vi en kjølere. Ja. Så fixar det någon så hoppas vi får kört idag i alla fall. Ja, just det. Ja, det märks faktiskt att det är nytt. Alltså, man ser ändå att det ser väldigt fint ut. Ja, då får jag fråga motorkonceptet då. Det är en LSA-motor med kompressor, originalt från 2013 Camaro. Den köpte vi från Sverige med originalt ledningsnät och ESU, bara modificerat. Har ni hållit på med dessa motorer innan? Nej, det är första gången jag håller på med en sån. Ja. Jag har egentligen haft S50-motorer, men den rasade vi i motor. Aj, satan. Ja, men då är det väl kul att prova något nytt? Ja, så vi får få det ordentligt på ställningen till motorpremien i september. Ja. Ska vi vara skickligt klara. Ja, vad spännande. Då vet ni vad vi ska ha koll på. Ja. Nyplockat i motor här så får vi se vad det går för. Lycka till. Tack så mycket. Ja, det är kul. Jag tycker norska är så himla trevliga. Här är det på, är de väldigt så här, men det märker vi själva. Vi har ju våra egna bilar här i depån. Inte som racebilar men som utställningsbilar. Och det jag märker är att många kommer fram. Man har väldigt många som de är väldigt ärliga med vad de tycker på det positiva viset. I Sverige det är vi också. Men det är kul att höra så här. De kommer fram och ställer mycket frågor. Väldigt öppna människor. 240 med MK18 och en jävla koppling som låter som en stenkross. Jag tror det var någon annan motor i den, men för det låter typ alltså riktigt metalliskt när han kör. Men sen så frågade vi honom om det var kopplingen och då sa han japp. Ska det vara så? Nej, det ska inte vara så, sa han. Vad sa du? Kör du ändå? Ja, jag kör till det rasa, sa han bara. Detta är Aspos bil, eller hans isbil, och sen har han sin riktiga europeiska bil som han kör med. Det är inte samma som man använder i Formula Drift, men jag tror det är typ nästintill samma, alltså styrvinkelkit och diff och sånt, samma motor. Jag vet inte om han kör MK5 eller om jag följer han på Snapchat Stories och då lägger han ut när någon annan kör. Jag vet inte om han bara kört simulator innan, men han typ tränar han lite i helgen om jag fattat det. Typ som en kul grej typ, antar jag. Sen kör han kör väl den här själv då. Själva Ice Beatern. Sen vet jag inte om det är hans A86 som står där borta. Han har ju en sån med, men jag vet inte om det är hans. Just det. Kan ju vara. Ja, och sen är det ju någon som kör den grå där också. De var ju tacklades på Mantorp Park, de två. Då hade han ju inte med sig den här. Det var väldigt kul att titta på. Ja, det var kul att se. Det är ju, med den här kör han ju inte skiten, bara delarna bara flyger typ. Det syns. Det var ju lite fint upprenoverad och... Ja, han hade den ju till någon skola, typ så här fordonslinje som fixade till hela bilen. Det var typ så här 2 veckor innan Mantorp Park och det är ju 4 veckor sedan och nu är den ju lika jävla knölig igen. Hemma. Vi är äntligen hemma. Och bilen höll? Ja. Över förväntan. Nej, men det blir några mil att åka så här. Det är inte längre. Det finns många norskar och andra länder som åker längre för de här eventen. Vi hade 5 timmar. Ja, jag tror det var typ 42 mil eller någonting. Enkel resa. Jag börjar lita på bilen. Som jag sa innan, jag var med och åkte lite på Street Week. Mellan resorna där. Så tror jag bränt 200 mil nu den här veckan. Ja, det var ju bra. Bättre än 6 mil som det var förra året. Och som ni förstår så var det här en video som väldigt blandat innehåll på. Och vi är jättetacksamma för det som har hjälpt oss med lite media denna helg. Självklart Kaktus och Samuel på gatubilteamet och gänget där. Och även Tim. Ja, så nu ska vi tvätta av bilarna, för fan vad det är att det flyger när man äter på kvällen. Ja, måste tvättas med. Nästa gatubil det ser ni på Mantorp Park 5-7 september. Så tackar vi för att ni har tittat och så syns vi. Vi ses om 2 veckor som sagt. Det gör vi. Ha det. Hej. Hej. We all want the same. We all want a meal in the safe. I want to live like I'm trying to reach enlightenment. Trail spill from my lips, feel big from the bip. Take a sip till I pass out.